God morgon. I Stadshagen har kollegorna Fredrik och Josefin träffat på en äldre hemlös kvinna. Kvinnan säger att hon vill till sjukhuset och berättar att hon har diabetes, men att hon inte har någon medicin. Hur känner du av dig just nu då? Inte bra. Känner du dig yr, konstig, matt? Ja. Darrig? Jag tycker att man ska ta alla fall på allvar, för att jag har varit med när folk faktiskt till och med har fallit ner i koma på grund av sin diabetes och inte alls är kontaktbara. Får jag låna din hand? I första läget kan jag kolla med hennes puls att hon har en normal puls. Jag försöker även kolla lite styrka i när hon ska krama mina händer och så. Kan du klämma min hand? Kläm åt. Jag tål rätt mycket stryk. Nej, hårdare kan du. Har du inte mer ork? Är det dåligt eller? Luktar lite sjukt i munnen. Orkar du ställa dig upp? Ska vi prova? Vi kan hjälpas åt. Fredriks sjukvårdskunskaper är otroligt bra för mig. Det kan jag ta med mig och lära mig utav, så det är verkligen guld värt. Sträck på benen, sträck på benen. Snyggt. Vi går upp här och tittar. Då kvinnan är så medtagen och saknar insulin för sin diabetes, så bestämmer sig Fredrik och Josefin att ta med sig kvinnan ut och ringa efter en ambulans. Det är så här acetondoft från uttagningsluften. Kan ju bero på blodsocker. Fredrik, den här. Ja, men vi tar någon bänk eller någonting. Ja, vi kan ta den och komma upp där. I det här fallet så andades hon ut som aceton. Fredrik kunde då förklara för mig att det är hennes insulin som håller på att gå ur kroppen. Ska du sätta dig lite en stund? Och det hade jag ingen aning om, så fick jag lära mig något nytt. Ska vi ta den här runt i också, så det blir lite varmare? Allt är bra, lager på lager. Ja, vi har hittat en kvinna här som sov nere i biljetthallen. Ska vi gå några steg så vi kan sitta ner? Nej, jag lämnar inte dig. Jag följer med dig. Jag vill också sitta ner. Både du och jag sitter ner. Vilken tur att vi hittade dig. Det hade inte varit bra för dig att ligga där nere och sova när du är sjuk. Nej. Eller hur? Jättebra. Vi vänder på oss. Så. Slå dig ner. Så där. Så lägger vi om dig ordentligt. Okej, ja. Stroke har du utslutit det. Om du kan testa att le en gång. Kan du le? Kan du le? Ambulansen vet jag. Nu ler du ju. Det är bra, du skulle le oftare. Du är riktigt vacker när du ler. Nej, jag kommer inte lämna dig. Jag kommer stanna med dig till ambulansen kommer. Tänkte du smörgåsen, ska hon... Det kan vara så att det är bättre att vi låter bli att äta. Ifall en stroke och kvinnan måste operera. Fredrik jobbar väldigt omvårdande. Han ger trygghet och han har ett lugn i sig. Jag klappar dig som en katt här. Värme är bra. Man ska ju ändå liksom behandla människor på ett respektfullt sätt. Så det har jag tagit med mig hem även till min privata vardag och samtidigt här på jobbet. Då. Så det är en väldigt bra grej han har lärt mig, tycker jag. Har du varit hemlös länge? Mm. Hur länge? Flera år? Mm. Har du några barn? Fyra. Fyra barn? Mm. Fast de är vuxna, va? Mm. Nu hitta. Ser du? Är du... Alltså det här gör så ont i mitt hjärta. Alltså det gör verkligen ont, tycker jag. Mm. Ja, men tyvärr en del av verkligheten. Det är rätt. Jag är nöjd med den insatsen vi gjorde med tanke på att hon fick sin vård som hon behövde. Hon var verkligen tacksam över det vi gjorde och det känns som att man gjorde någonting bra.